Jag vet inte. Det är en jävla gatulys här. Nu kommer det. Det var ju det här. Och då är det. Går vi fortsätta. Där. Har du inte? Jo, vad fan. Det är kolsvart ute. Man ser absolut ingenting. Månen. Där är något lyse. Vart? Oh my god, Smile Dog! Smile Dog! Jack! Smile Dog! Hur fan kan han vara där? Smile Dog! Kuta! Innan! Smile Dog! Vad är det här för hus? Va? Vad är det här för hus? Kan komma larm. Kom! Öppnat. Hallå? Hör inte, det rörde sig något. Kom. Nej. Stäng din bort. Oj, shit. Vad fan är det här för hus? Jävla Vad creepy. är det förut? Jävla creepy pastahus. Kom. Där. Hallå? Vad är det? Min ficklampa funkar inte. Den funkar inte. Pröva. Nu. Nu funkar den. Ja, den typ fuckar upp. Vänta. Vad finns där bakom B? Vad finns det här? Vad fan? Såg du det där? Egentligen inte, nej. Ser du det hålet här uppe i taket? Såg du inte? Såg du inte?